Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle recensera och göra tre looks med Jawbreaker, mini Jawbreaker till och med, från Jeffree Star Cosmetics. För er som inte har sett den här innan så är det här en 9 pans palett från Jeffree Star Cosmetics, från hans sommarkollektion. Det finns också en stor palett som heter Jawbreaker ifrån samma märke och som släpptes samtidigt. Jag beställde båda i ett bundle för 915 kronor ifrån Olette Kaunis.se, som är den svenska och finska, vad ska man säga, officiella auktoriserade återförsäljaren, så att det är äkta produkter och inga konstigheter. Det är inget samarbete, by the way, jag har köpt produkterna helt själv. Den ena paletten kom trasig tyvärr, den stora Jawbreaker, därför började jag med att spela in den här. Och jag har redan fått en ny och jag fick bara skicka tillbaka den gamla som var sönder. Hur som helst så tycker jag super mycket om de här färgerna. Det är lila, orange, varmt, det är lite brunt, det är lite så. Och jag lägger in lite swatches nu på skärmen så att ni får se hur de ser ut. Det är 1, 2, 3, 4, 5 matta, en matt med skimmer och 3 stycken skimmer, eller metall, eller vad han nu vill kalla dem. Den ena som heter Oral, det är också en duochrome som är super, superfin. Den här paletten tycker jag om allmänt. Det är en fyrkantig smidig palett med en stor spegel, fin, sturdy kartong. Den är lätt att torka av, lätt att använda. Man kan tycka vad man vill om Jeffree Star Cosmetics eller om Jeffree Star, men formulamässigt så gör Jeffree Star en av mina absolut favoritformula på ögonskuggor. De är verkligen superfina att jobba med. Jag har alltid tyckt om alla paletterna. Beauty Killer, som är den första, är okej. Sedan har det bara gått uppåt. Jag tycker att det blir bättre och bättre för varje palett som man släpper. Jag har inte alla, utan jag har de här. Jag har Blue Blood, Androgyny, Beauty Killer och så. Så att jag saknar några i mitten. Alien, den här Thirsty, jag saknar också Blood Sugar som jag gärna skulle vilja ha, för jag tycker den ser jättefin ut. Men hur som helst så kliar det på min näsa om ni undrar vad jag gör. Så tycker jag att det här är en helt fantastisk palett, och jag ser mycket fram emot att se vad den stora har att erbjuda. I inspelandes stund så har jag ju fortfarande inte rört den stora Jawbreaker-paletten eftersom den kom trasig då. Men den här har jag verkligen, verkligen tyckt om och gillar att använda. Formulamässigt så är skuggorna bra. Det är några som är bättre än andra. Ni märker i min andra look, där jag gör ett orange smoky eye, så använder jag Orange Crush. Den är inte lika fin som de andra matta. Det är inte heller samma formula. Den har också glitterkorn i sig som jag inte tycker är så coolt. Alltså antingen ska en skugga vara matt, eller så är det ett skimmer slash metallic slash vad du nu vill kalla det. Och den har en väldigt konstig formula, väldigt, väldigt unik och fin orange, men gillar inte formulan super mycket på den. Sedan måste jag säga det att jag tycker att Hot Fudge, den har inte jag använt i några av de här luckorna. Jag har testat att göra två looks som blev extremt fula med Hot Fudge, så att jag har lite svårt att hitta, vad ska man säga, placeringen i paletten med den. Det där var min hund som skällde, och igen. Jag skulle bara be honom att sluta skälla. Men så jag tycker att Hot Fudge har inte riktigt en naturlig plats i paletten. Det är en fin färg, en superfin färg, men jag hittar inte riktigt ett sätt att använda den med. Men jag får helt enkelt testa mig fram lite mer. Men det är väl den skuggan i paletten som jag inte tycker om. Alla andra, Double Scoop, Foreplay, Purple Punch, Bubblegum, alla fyra fina. Jag pratar om dem lite mer specifikt när jag använder dem. Oral, som jag har på locket nu, och Slice är fenomenala. Jag har inte använt Bite Me på en hel look, däremot så har jag swatchat den och jämfört den mot mina andra metalliska från Jeffree Star Cosmetics, och den är superfin. Jag kan inte tänka mig att provida något sämre liksom än de andra. Men jag kommer testa dem i dagarna. Och följer ni mig på Instagram så ser ni mycket. Jag brukar visa mycket sånt här på min Instagram story. Men oavsett så tycker jag att det är en fin, välkomponerad palett. Den enda jag hade kunnat ta bort då är som sagt Hot Fudge. Alla andra tycker jag har en naturlig och fin balans i den. Men nu ska jag inte tjata mer recensionsmässigt. Jag tycker att det är en jättefin palett som sagt. Jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon. Det är tre looks, one palette med mini Jawbreaker ifrån Jeffree Star Cosmetics. Okej, då kör vi igång med look nummer 1.
Jag kommer använda, eller jag har redan lagt på Peel Away Space i färg nummer 2. Jag har bländat ut den också på locket. Och jag ska alltså dive into this. Jag kommer att börja med färgen Purple Punch och trycka fast i mina yttre kanter av ögat. Och det gör jag med en Luxie 213 Eye Shading. Jag har verkligen älskat den här borsten på senaste. Den är väldigt platt men ganska fluffig. Så den liksom, man har lite att göra med den. Så jag tycker om den riktigt mycket. Så jag packar den framförallt på min andra halva utåt. Okej, väldigt väldigt fin lila. Jag trodde att den skulle vara mer mörk än vad den är. Den är inte så djup som jag trodde. Den är väldigt väldigt fin. Den är lila, verkligen true lila. Super super fin verkligen. Nu tar jag en annan Luxie borste. Det här är 229 och bländar kanten lite grann. Ganska lättbländad, inte super super lättbländad dock. Men lila är en av de svåraste formulerna att formulera tycker jag. Eller alltså jag har ju aldrig formulerat någon, men det är lila som brukar vara ganska tricky. Och det brukar jag prata om ganska mycket. Så den är väldigt fin för att vara en lila. Men den är inte lika fin som de andra Jeffree Star paletterna jag har testat tidigare. Jag går in med nästa färg i alla fall. Och jag kommer använda färgen 4Play. Som är en ljusare lila eller en mörkare rosa. Beroende lite på vad man tycker och tänker. Och det gör jag med samma pensel som jag använde först. Och den packar jag på precis ovanför. Och bländar. Den här skuggan som heter 4Play bländade mycket mycket lättare och mycket finare på ögat. Däremot måste jag säga att den drar ner Purple Punch lite. Alltså Purple Punch var okej, eller ganska bra när den var själv. Nu blev den bara okej. Däremot så är bländen upp till blir väldigt väldigt enkelt, väldigt väldigt fin. Men jag ska inte blända helt klart den för att jag tänkte använda en sista färg. Och det är färgen Bubblegum som är den ljusrosa i paletten. Och det gör jag helt enkelt längst upp och då tar jag en ännu fluffigare borste som är Taper Blending 40. Och nu ser jag till att alla dessa tre skuggor är perfekt bländade i varandra, upp till, ner till. Det enda jag inte bryr mig om är den här sista delen inne på locket där vi sen ska ha andra skuggor. Men jag bländar hela tiden, den bländen jag har på mig nu och byggt upp, den fortsätter jag att bygga upp. Jag går från mörkast till ljusast och ser till att den är perfekt bländad hela vägen upp. Och Taper Blending från Sigma är min absoluta favoritborste. Alltså, wow. Jag gillar verkligen de två rosa. De är ganska lika varandra, det är inte jätte, jätte, jätte stor skillnad på dem. Kanske om man hade packat på dem och bländat ut dem. Men när man använder dem så här för att djupa upp eller ljusa ner ett crease så är det inte jätte, jätte stor skillnad. Men väldigt, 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 väldigt fina skuggor. Den lila är okej. Nu ser den riktigt fin ut. Den ser inte fläckig ut och den är inte patchy direkt. Jag tycker att den har lagt sig lite, lite patchy här uppe. Men jag tror eventuellt att det inte kommer synas när jag är klar med allting. För ni kommer se vad jag ska göra när jag är klar och då behöver jag inte pilla onödan. Om den är lite mer patchy här, då kan jag försöka blända ut den. Men just nu så låter jag det vara. För jag tror som sagt att det kommer lösa sig. Jag tyckte absolut att det räckte med min Sigma E40. Jag behövde inte använda en mer scratchy eller tjurig borste för att få dem att flytta sig. De flyttade sig magiskt. Jag ska ta lite concealer nu på en platt borste och skära ut ett halvt cut crease. Och jag vet att ni är lite trötta på att se dem, men jag har, ska göra med en liten eyeliner och sådär idag. Så det blir lite annorlunda mot vad det brukar göra. Så jag tar en platt borste, lite concealer och skär ut mitt lilla crease. Nu har jag då skärt ut cut creaset färdigt och då tar jag lite av den absolut mörkaste som heter Purple Punch. Packar på längst längst ut och bländar in lite lite grann på den här skuggan då. Och det gör jag helt enkelt för att djupa upp det där concealerområdet lite så att det inte blir en hård kant. Och jag går in i en av de rosa till för att djupa upp även, eller alltså blända in lite till så att det blir en liten gradient även på locket liksom. Och jag gör allt det här för övrigt med en Luxie 213. Alltså wow, det här blir så fint. Jag hade typ inte behövt ha ett skimmer på locket, men det vill jag givetvis ha. Jag tror att jag kommer gå in med färgen Slice. Det är en guldig skugga, för det finns två stycken lila, men jag tror att de kommer ta lite för mycket fokus i själva lucken, eller? Så här ser alltså de tre skimriga ut. Jag satt och velade en liten stund, men jag kör på det. Jag kör färgen Slice på mitt lock. Och det gör jag med en MAC 242S. Och wow, holy moly, vad krämig den är. Alltså med så här krämiga skuggor som Jeffree Stars formula är. Och även Anastasia har en sån formula. Lime Crime har en sån formula.
Man behöver inte använda concealern under egentligen, för att alltså den är så pigmenterad och mjuk så att du kan liksom skära de här perfekta kanterna även utan det. Magiskt. Och så blev alltså looken. Jag ska sätta på ett par fransar. Jag ska också sminka min bas. Och sen så gör vi klart under fransraden. Och sen är jag färdig. Och där var jag klar med mini breaker, den första looken. Och jag gillade verkligen. Ögonskuggan är superfin, jag är jättenöjd. Och det är bra att något blev bra idag, eftersom basen som jag spelat in i en annan video, det är när jag testar fullt ansikte med Make the Make, inte gick riktigt lika bra. Så jag är jätteglad att ögonskuggan blev fin. Om ni undrar så använder jag bengalfransar ifrån Fila Lashes. Och jag har på läpparna och jag på att testa en ny produkt som är från Buxom. Det är deras Serial Kisser. Super super fint. Allt annat är Make the Make då. Som kanske redan är uppe på kanalen vid det här laget förresten. Men det är ju inte det enda som ska visas i den här videon. Vi fortsätter. Då kör vi look nummer 2 med Mini Breaker Palette. Den här gången tänkte jag göra ett ganska enkelt orange öga som passar min topp. Och jag kommer fokusera på den här som heter Orange Crush. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med P. Louise Space i 02. Och jag tänkte i alla fall som sagt fokusera på färgen Orange Crush. Jag börjar med att applicera Orange Crush med 304 och packa det över hela mina lock. Och det här kommer bli lite som ett orange smoky eye med lite rosa detaljer tror jag. Så jag börjar helt enkelt med att applicera det med 304 över hela mitt lock. Den matchar verkligen min topp perfekt. Det är en väldigt neon-orange. Den är väldigt, väldigt skrikig. Väldigt, väldigt fin. Men jag packar på den ordentligt över hela locket. När den är påpackad på hela locket, då tar jag samma pensel med lite produkt och bländar kanterna. Eftersom jag inte ska använda speciellt många skuggor så är det viktigt att blända alla kanterna väldigt noga redan från början så att man inte har det problemet. Så packa, se till att den är bra, blända kanterna, sen ska vi gå in med en till färg. Sedan tar jag en Sigma E38 utan någon som helst produkt på, går över kanterna lite till innan jag går in med nästa färg. Och nästa färg som vi ska använda är färgen Bubblegum, den använde vi också i förra looken. Och den använder jag för att blända kanterna lite då för att det ska bli en extra fint övergång uppifrån och ner. Wow, vad fina skuggor. Jag har lite åsikter, Bubblegum är superfin, väldigt, väldigt fin, men inte så jättepigmenterad. Det märks för att jag, alltså, jag tror att den är tänkt verkligen att det ska vara som en crease color eller någonting för att mjuka upp saker, för den är inte så himla pigmenterad på sitt eget. Orange Crush är däremot väldigt annorlunda mot Purple Punch och Foreplay som jag använde i min förra look. För det första så har den lite glitterkorn i sig. Det syns på ögat men inte super mycket. Och jag vet inte heller riktigt om ni kommer se det tyvärr i lampan så här. Men den är rätt fläckig där jag har packat på det. Och då har jag packat på det duktigt på en kladdig bas. Det bör inte vara fläckigt. Alltså, så för den sakens skull så tror jag kanske att det är bättre i kombination med en annan skugga. Men det är också en av de finaste skuggorna ever att använda så här för verkligen, du vet, packa punch liksom om man vill göra något riktigt neonigt, för det är den verkligen. Men den är inte riktigt lika jämn och lika, den är lika pigmenterad men den pigmentet lägger sig inte lika jämnt på locket, vilket jag verkligen tycker märks. Däremot så bländar den superfint, speciellt in i den här rosa, inga som helst konstigheter. Wow. Jag ska använda ett skimmer också i mitt inner corner, men jag ska ta på ett par fransar, jag ska göra min bas och sen återkommer vi och gör klart den. Så, jag har gjort min bas nu och jag ber om ursäkt om basen är lite fläckig. Ni kommer få veta det i en kommande video. Det är det jag testar smink från Lidl. Så att allting på ansiktet förutom highlighten är ifrån Lidl. Bara så att ni vet. Och highlighten är Linda Hallberg. Nej. Highlighten är Indie Beauty. Bara så ni vet det. Men nu ska vi givetvis göra klart ögonen. Och det som jag tänker göra egentligen är att applicera det orangea under ögat, fokusera på det. Men någonting som jag kan säga direkt är att det har gått ganska lång tid ändå. Det har gått över en timme ungefär sedan jag avslutade topplocket. Men kolla här uppe, det har liksom lagt sig i liksom creases. Och då har jag använt precis samma ögonskuggsbas som jag alltid använder, på precis samma sätt och packat på precis samma vis. Inte ett jättebra betyg ärligt talat. Jag vet inte riktigt vad det är med just den här formulan, för att de andra matta var inte alls så här. Och det är väldigt stor skillnad på dem. Men jag ska se om jag kan rätta till det lite grann. Och sen så lägger jag skuggorna under givetvis. Och så får vi se hur det blir när det är klart. Jag ska prata lite mer om skuggorna om en sekund. Jag ska bara göra klart de här ögonen. Och jag tar också en liten pensel så här och använder Slice, som är den guldiga skimriga, i mitt inner corner för att ge ett litet pop of color. Oj då.
Okej, så den här looken har jag alltså använt Orange Crush som fokus, bubblegum och lite utav slice. Det är en väldigt enkel men väldigt effektfull look. Det jag vill säga är då att bubblegum är lika bra som förra looken. Slice, jättepigmenterad och supermetallisk. Jag gillar verkligen färgen på Orange Crush. Jag har nästan ingenting, om jag ens har någonting i min kollektion som är lika skrikig och orange som den här skuggan. Den är verkligen superfin, jag känner mig assomrig och bara woo. Men att den bara håller sig snygg ungefär en timme känns inte speciellt bra. Och jag tror verkligen inte att det är primer eller någonting annat, för att det har funkat utmärkt med alla andra Jeffree Star formula som jag någonsin har testat innan. Men den är väldigt speciellt, och det ser man också i pärnen, att den är både smuligare, den har lite glitterkorn i sig, och den är helt annorlunda att blända. Men den bländar väldigt, väldigt fint. Så jag tycker att den här looken blev jättefin, men nu hoppar vi vidare till den sista. Okej, då kör vi den tredje looken, och jag börjar med den här här uppe, eller i mitten menar jag, som heter Purple Punch, som jag också använde min första. Och jag kommer göra ett halo eye idag, så jag fokuserar på den här som heter Purple Punch och packar den på inre och yttre delen av ögat, och jag använder en shading brush ifrån Real Techniques och gör detta med. Jag har packat på den där nu och bara bländat ytterst lite. Jag tar en Beauty Bay blending brush som är ganska stor nu och går över kanterna innan jag packar på nästa färg. Så att det är lite mjukare, för det är ganska stort glapp mellan den här och Double Scoop som vi ska använda alldeles strax. När jag har blandat det lila ordentligt så går jag in med Double Scoop, som är den mustardy rosa, nej, mustardy gula typ. Den ser väldigt väldigt fin ut, jag swatchade den förut och bara kände att jag kan inte använda den här. Så jag tar samma pensel, Double Scoop, och bländar över den lila för att riktigt värma upp den här lila nu. Superfin kombination tycker jag med den här mustardiga, och i mitten blir det någon nästan lite orange nyans som jag tycker är väldigt väldigt fin. Nu kommer jag att ta en concealer som jag har här framför mig och skära ut mitten utav ögat, för jag ska göra ett halo eye så att vi kan använda ett skimmer eller två. Och det gör jag med bara MAC Studio Fix 24 Hour Smooth Wear Concealer. Och då skär jag alltså ut mitten med en platt liten borste. Jag ser till att alltid blända kanterna ordentligt så att vi inte har några hårda kanter, för då kommer nästa steg att bli hårda kanter. Sedan tar jag då den här fluffiga borsten som jag använt förut, börjar med den lila och trycker i ytterkant så att jag får en fin blend och att den är jämn och vacker liksom. Och sen kommer jag också gå in lite med den här mustardy shaden då och göra precis samma sak innanför för att få ett litet avslut inom skimret. Sedan tar jag färgen Opal och lägger på mitten utav mitt öga. Okej, superfint faktiskt. Men nu är jag typ klar. Jag sätter på ett par fransar, jag ska göra min bas, allting sånt där. Och sen ska vi göra under ögonen, och sen ska vi fortfarande prata lite till i slutet utav den här videon. Så, nu har jag gjort min bas. Nu kommer jag att ta Purple Punch och sota med en rak pensel under ögonen, närmast ytterkanten. Och sen kommer jag blända ut den med Double Scoop med en lite fluffigare borste. Nu kommer jag bara avsluta med mascara på mina underfransar. Jag använder just nu Färgs Waterproof Street Mascara som är svinbra, verkligen vattenfast. Så gör jag det, ska släppa ut håret och det, och sen ska vi wrappa upp den här videon. Och det här var alltså min recension och tre looks med Mini Jawbreaker ifrån Jeffree Star Cosmetics. Jag hoppas att ni tycker om de här typerna av videor. Lämna jättegärna en kommentar om du gör det. De här videorna tar extremt många timmar att filma, och jag hoppas verkligen att ni är taggade på fler. Jag gillar verkligen att göra dessa. Det kommer också givetvis en på den stora jawbreakern. Ni har redan fått en recension i början av videon, så jag ska inte dra ut slutet för mycket. Jag vill bara säga tack för att du är här, det är så himla kul. Glöm inte bort att du jättegärna får lämna en kommentar, det hjälper mig super mycket. Och tack så jättemycket igen. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!